Vi på Svep är övertygade om att allas vår framtid är beroende av ett mer hållbart samhälle. Svep bidrar till det genom att leda konverteringen till en mer hållbar energiförbrukning inom värmeväxling. Vi är världsledande leverantör av lödda plattvärmeväxlare. När du väljer oss som leverantör så får du en partner som kan din applikation och som hjälper dig att skapa de mest energieffektiva systemen. Om du har en värmepump i din villa eller får fjärrvärme till din lägenhet så är det stor sannolikhet att det finns en Sveps värmeväxlare där i. Jag tror verkligen på en ljus framtid för Svep och för planeten. Vi kommer tillsammans klara den globala omställningen till ett mer hållbart energianvändande. På Sveps resa har alltid Landskrona varit viktigt och det kommer det fortsätta vara. Vi vill vara en del av att utveckla det lokala näringslivet och stan för framtiden.